Nu i den här filmen vill jag då gå igenom några kommandon som finns inne i den här rubriken som kallas för, i den här rutan som kallas för matematik. Då vi ska kolla då hur kan vi jobba med matematik i det här blockprogrammering. Då jag kommer att använda också några instruktioner som hjälper till. Vi kommer att titta på dem senare. Nu kan jag börja direkt med det här grundläggande. Varför? För att jag behöver att skriva en kod som ska fungera för hela tiden. För alltid. Då jag kommer också behöva en logik. Om vi ska ta fram den här logiken. Vi ska skapa villkor. Jag behöver göra flera villkor. Jag kan till exempel göra 6 villkor. Där jag ska köra 6 olika räknesätten eller beräkningar i matematik. 1, 2, 3, 4, 5. Jag kan lägga till 6. Så nu har jag 4 eller 6 villkor. Men villkoren, de alltid fungerar med jämförelse. Jag måste jämföra. Eller, man behöver inte det just nu. Jag kan bara börja så här. Om jag ska trycka på knapp A och B, då jag tar fram den här knappen. Sen tidigare hade vi tittat på hur man programmerar knapp A och B som ett block. Men just nu vi kan också göra det som en knapp bara som det här. Det här knappen A betyder att jag kan titta på vad som händer när jag trycker på knapp A. Jag kan också göra B eller A plus B. Om vi låter det vara A plus B. Jag vill att när jag ska trycka på A plus B kanske göra någon matematisk beräkning. Det kan vara addition. Då jag ska ta fram addition. Jag ska visa additionen. Visa någonting med addition. Jag tar fram det här. Exempel om vi ska addera 5 plus 3. Nu, vad händer när vi ska trycka på knapp A? 5 plus 3. Då vi ska kolla här. Vad är som händer? Men A plus B, det är inte denna och det är inte den. Då ser vi här det dyker upp 8. Svaret till 8. På samma sätt, vi kan också göra någonting här i matematik. Men innan jag pratar om det, jag kan bara säga en sak här. Här finns alla operationer. Vi kan göra minus, gånger, division eller upphöjstecken. Jag går till ett annat kommando som kanske är resten av en division. Det här. Om vi ska visa resten av divisionen mellan till exempel 5 och 3. 5 och 3. Hur mycket är kvar när vi dividerar 5 delat på 3? Då det här, när jag trycker på en knapp, det är som vi kan ta fram knapp A. Det är knapp A som ska lösa det. Vi löser det här med knapp A. Då, vad händer när vi trycker på knapp A? Det står här, vi ska visa siffran resten av 5 delat på 3. Då vet vi att 5 delat på 3, det är 1 och det är 2 kvar. Vi ska testa nu. Så det stämmer. Jag ska också på samma sätt använda knapp B här. Och vad är det som vi ska göra när vi trycker på knapp B? Jag går in i matte. Då jag kan också ta det här. Min och max. Till exempel max. Jag vill då visa maximum mellan 2 tal. Jag kan visa det här med vissa siffran. Vissa siffran. Vi ska visa maximalt mellan till exempel 7 en tilltal 3. Vilket tal är det störst? Max betyder vilket tal är det störst. Men jag kan också programmera, bara byta här till min eller max. Om vi ska räkna max, det betyder när vi trycker på knapp A, vi ska kolla vilket tal är det max, 7 eller 3. Då 7 och 3. När vi trycker på knapp B här. För att A är redan programmerat här. Då, vad händer då? 7, 3, det måste vara 7. Det stämmer. Men om vi ska byta här till minimum, det minsta, då, vad blir det då? Det måste vara 3. Då, det stämmer.
Nu jag ska också på samma sätt programmera rotonur. När jag trycker på till exempel knapp, om vi ser nu vi har använt A och A plus B. Vi kan ta P0 här, P0 här, P0. När P0 som är den här knappen, det här. Och vi ska lägga till en knapp här, då blir det P0. Då när vi trycker på P0, vad är det som vi ska visa? Visa till exempel här, ta fram det här, kvadratrotonur. Det av till exempel 25 eller 16. Vi vet att rotonur av 16, det måste vara 4. Vi ska kolla om det stämmer här. Då, det är 4. Det är sant. Nu ska jag lägga till en knapp som är P1. På samma sätt med det här P0. Det finns också P1 här. Vi kan bara byta här till P1. När vi trycker på P1, det här kontakten. Vad är det som ska hända? Vi ska visa siffran 0, men det ska inte vara siffran 0. Och det ska vara, till exempel, gå in i matte. Det här, vi ska testa något annat här. Avrunda. Då om vi ska avrunda till exempel 5,64. Då om vi ska avrunda till heltal. Då det visas då det tal som är närmast till det här. Då P1, vi ska titta på det. Tryck på P1, det blir 6. Och det stämmer, 5,64. När det ska avrundas till heltal, det blir 6. Det avrundas uppåt. Och sen jag kan också testa en sista med P2. P0, P1. Det sen finns också en till som är P2. Här. Det går bara 3 stycken här. P0, P1, P2. Nu med det här P2, det är knappen. Jag vill testa något matematiskt. Till exempel slumpmässigt. Här. Eller här matte. Jag går in i matte. Här. Det finns någonting här. Välj slumpmässigt ett tal som ligger mellan 0 och 10. Eller ett tal som ligger mellan något och något annat. Nu kan jag göra så här, vissa. Då, här. Sen lägger jag den i det. Och sen kollar jag till exempel ett tal som ligger mellan 0 och 10. Det går med slumpmässigt. Om vi ska trycka på P2, kolla här nu. En gång det blir 1, en gång det blir 9, en gång det blir 1, en gång det blir 3, en gång det blir 0. Då det kommer ett tal som slås slumpmässigt. Nu har vi då visat hur fungerar då matematiska beräkningar i det här blockprogrammering. Vi kan visa i det här kortet så stort så här. Då vi har testat på A, det blir 5 minus 3 eller någonting. Vi har testat på B, sen på P0, sen på P1, sen på P2, sen på A plus B. Så tack för idag. Vi ses nästa gång. Hej då.